det här är Villjäger då på väg till Lodna, Bladen ute i skärgården. Vilket är underbart. Den här båten kommer på andra sidan också. Vi åker med Roslagen. Roslagens med. Det är helt underbart här ute. Här är lite man som sitter där bak också. Killar också som håller på här. Svenska flaggan. Oj, oj, oj. Man får hålla i sig det gungar. Det är väldigt som passerar oss snart här. Varför kör de fortare än oss för? Ja, vi stoppar dem. Ja, vi stoppar dem. Vi kör fortare. Ja, det är underbart vackert på Lidingö här borta. Klart slut, Villjäger från Roslagen. En båt som går till Lodna, Bladen.